Gamla Ullevi och match mellan Göteborg och Häcken. 10 333 på plats. Ett riktigt uselt väder inramade den här matchen och planen lerig och tungsprungen. En Häcken som jagar en allsvensk guldmedalj. Här ser vi Makondele göra mål men avvinkad för offside i den 21:a minuten. Ett omdiskuterat domslut där signerat Martin Hansson och hans assisterande domare. Vi ser ju att Makondele är onside. Där skulle det varit 1-0 för Häcken men så blev det inte. Istället då en chans för IFK i den 29:e minuten. Vi ser väl er i planen är på vissa ställen. Det var tungt att springa på Gamla Ullevi, ett skott där. Sobralense, 29:e minuten. Kristoffer Källqvist kunde rädda. Vi såg ju bollens väg, den hade förmodligen gått klockrent i stolpen. Här då, Häckens ledningsmål, 35:e minuten. Ett härligt anfall, ett högt inlägg. Boris Majed serverar Martin Eriksson som distinkt sätter 1-0. Allbåge chanslös, Peter Gerhardsson kan jubla Häcken i 1-0-ledning. Vi ser ju en stor hissingsklack jubla åt sina favoriter. Härlig timing där, Boris Majed som liksom måttar ner den nicken mot Martin Erikssons fötter. 1-0 i 35:e minuten. Och nu har vi Häcken uppe på samma poäng som Elfsborg i tabellen inför den andra halvleken. Och det var bud på ytterligare Häckenmål här, 57:e minuten. Ett fräsande skott. David Frölund. Så här långt så var Häcken det något bättre laget. Det var en rättvis ledning. Vi ser Boris Majed där försöker skarva in den där bollen också. 64:e minuten då. En riktig jobbspost för Häcken när Jonas Bjurström en vårdslös tackling, hans andra gula kort. Och Häcken får slutföra matchen med 10 man. Vi ser tacklingen där, Bjurström mot Stefan Selakovic. Ett såklart gult kort han hade gett sen förut. Göteborg flyttade fram sina positioner i jakten på en kvittering och det skulle ge resultat i 71:a minuten. Hannes Stiller och det är 1-1. Hannes Stillers sjätte för säsongen. Han har gjort ett och annat poänggivande mål för IFK under den här säsongen. Hannes Stiller, Jakob Johansson spelar fram. Ett fint IFK-anfall. Häcken orkade inte komma igen efter den här kvitteringen. Det blev ganska lugnt mot slutet. Ingenting i målchansväg för något av lagen. Det blev 1-1 i detta Göteborgs derby. Häcken 47 poäng i tabellen. 2 efter Elfsborg, samma poäng som AIK och en mer än Malmö FF. Göteborg på 8:e plats med 33 poäng.